I haven't uploaded last week's FSCS because I didn't qualify. So that means all the pressure is on this week, because if we don't make it to round 4, we are officially knocked out. This is round 1, week 2, where we need roughly 320 points to qualify. It came down to the very last game, so make sure you watch the end. Jag har en grabb. Är det på mig? Är det på dig? Ja, jag kommer, jag kommer. Nej, snyggt. Jag går ner till bär och skrabba. Nej, jag kommer, jag kommer. Han har banan. Han får den. Ska vi, stopp. Här. Han ser mitten framför dig. Jag ser. Boxar ner i alla fall. Ett HP. 90 på han. Ja. Kommer. Grabben skjuter. Jag kommer. Jag kör. Han sitter bara. Jag träffar nu. Nytt lag. Kommer jag fissar. Jag kommer. Jag kan ta en bik också va? Ja, jag ser. Jättelängt alltså. 40. Nice. Ett HP. Ja. Travis är låg. Ja, nice. Åh, oh, jävlar, jag ser. Ska jag spela? Helti. Skjut honom där. Det är fine, han betalar. Shit. Vad fan? 100. Jag ska. 100 på den. 120 på hans, va? Död. 100 på båda. Död den. 100 på han. Jag tror han healade lite. Man ska upp till månen bara. Men holy fuck, jag kommer shoppa den. Ja, det är där som jag boxade innan. Alla måste ju vara här. Kolla den här. Alla ska följa på sig. Jag är i konen. Alltså, holy fuck. Här uppe på berget. Eller, tak. Död. Går du ser. Nej. På mig. Kom. Den är i metallkonen, den sitter i metallkonen här. Ja, jag kommer. Kommer du inte öppna, död? Ja. Döda solen också. Få båda kursen. Oh my god, här satt de jämnade sig. Nej, du är på mig. Det sker på den också. Det står de. Fick vi kända? Jag tror det. Let's go baby, let's go! Han börjar till 7. Jag kom. Ja, gå! Okej, jag går dit. Akta vänster. Det är nu, det är han. Det är bara någon. Vart är bodden? Här. Det är wood där, jag hämtar wood. Nej, i blåda. 100! Han dog. Det floppar jag om du dödar han. 3 floppers. Kan du resa? Nej, akta. 3 floppers har de. Jag har så mycket mass, jag kan inte skatt. Här inne. Okej. Vid kronan. 2 kronan. Den grabb i ryggen, akta. Okej, vad fan gör han? Dadan. Du måste gå in. Jag vet. Nej, du måste... Ja, det var uppe där. Den på Lafar igen, kom ihåg det. Det var fan... Du har en där, boxa. Skit den, ner, in i låda! Den på Lafar, kom ihåg. Du måste... In bara. Upp, vänster. Akta. Bara... Full tarpa kanske, okej. Det är fan. Du måste få från så här, det bara poppa. Jag
just det, jag såg sitt. In the pappa, alltså make sure att du chillar. Så ingen där chest tror jag. Det var så mycket med att stanna inte low. Nice. Han får med. Eller fiss. Skit i fiss. Nej, jag ska inte. Vad fan. Okej, jag kan inte se. Det är där chest här nere bara. Fast jag vet inte om du vill droppa för dem. Akta, akta under dig. Samma layer som dig. Vänster. Mm. Akta vänster för dig. Vänster, med. Vänster. Där. Skit dem. Vad pullar den? Ja, den pullar tillbaka mot green bara. Nice. Nu måste jag med nästa. Green. Du har mycket mass. Akta. Vill ha med som du måste. Du har ett med. Fissa, fissa 100, eller fissa 50. Använd inte hela. Du har mycket med sen då, eller inte lite. Akta dörren. Chilla bara. Spela med där sen. Jag vet inte om man pullar den far. Ja, den pullar upp, den pullar dig. Alla kommer där, spela med här tror jag. Kanske använd en till botten så spelar med. Nice. Ta upp en till botten så spelar med kanske. Det var ingen där kärs, den fäller upp. Ja just den, jag har stormsickness. Ja, fitta. Den fäller upp. Ladda, nice. Du har en bild, no mass. Oh my. Du chillar. På mig kanske. Nej. Nice dash. Mm. Eller du chillar kanske bara. Poppa förbi. På höger tror jag. Kan inte komma för långt ner dock. Jag vet. Eller du kan typ. Massa över allt. Medkit. Akta busken. Bäst om. Appen on. Snart. Ta sönder busken. Kanske ligger loot inne. Nej. Slowbury bakom dig. Poppa någon kanske. Gå ner, det ligger... Kommer du ihåg det han gör HO-snipe va? Chilla. Den pullar upp, måten pullar upp. Ja, jag vet. Hoppa bara vänster på banan. Kommer du när du äter banan kan du bara hoppa långt. Spela storm. Ja. Spela storm. Svär, går nu eller? Nej, jag vet inte. Du har 100 mass. Akta den grabb där. Snälla, alltså dö inte med någon. Alltså dö inte med den här. Nej. Nu spelar vi storm. Spela banan. Du ska gå runt hela vägen vänster. Ja. Du har 3 bills, men gör det. Du... Hoppa. Mass där, mass! Ah, höger! Va? Vänster du. Alltså. Där. Ja, där, jag ser. Tal. Oh my god! Så mycket. Hoppa man. Ja. Hoppa med kanske, när du... Jag måste komma upp här, va? Oh my... Fan. Oh my fucking god! Fulla solen också. Nice. Du har fortfarande med någon i dig. Gå ner till din gamla box, kanske. Oh my fuck, akta nu! Chilla, de kommer in mig. Du, akta! Använd all dina mass. Jag ska. Jag vet inte ens om du hoppar. Jag ska bara hoppa low. Ner där. Kom. Nice. Akta nu över dig. Vad pullar nästa? Den pullar mot norr. Jag vet inte vad norr är. Jag kan inte nästa. Pullar den bara inte upp? Eller pullar den upp? North, den pullar bara, vänta. Den pullar bara, vänta. Nice. Fryst där. Fryst där. Fuck, jag måste reloada. Du har fiss. Ja. Det är topp 9, det är 5 solos. 4 solos med det. Jävlar, måste jag. Tryck igen. 5 bills, 4 bills. Big. Nice. Du har no mass. No mass. Spring. Nice. In i zone. Nice, guys.